Att spränga 55 kilometer tunnel är komplext. Vem vet vad som finns under marken? Det första man gör är att titta på de storskaliga strukturerna där tunneln planeras att anläggas. Till exempel tar vi ut kärnborrhål av den här typen. Där vi tittar på uppsprickning, vi tittar på omvandling och vi tittar på vilka typer av bergarter vi har i området där tunneln planeras. Förundersökningarna ligger till grund för en prognos. Men de leder inte till en komplett bild av berggrunden. Så prognosen kommer att innehålla vissa osäkerheter. Delvis tittar vi om prognosen stämmer. Men vi tittar också på om det inte stämmer och hur man då ska förstärka den typen av berg. Vi gör kontroller och lär oss mer om berget under arbetets gång. I våras konstaterade vi att mer grundvatten än väntat läcker in på några av tunnelns norra delsträckor. Vi pausade då och tog fram ett nytt koncept för tätning. Vi anpassar löpande våra metoder efter berget och sätter säkerheten främst.